Ja men hej på er allihopa, här är jag igen. Och idag är det varmt. Så jag sitter i skuggan här uppe och tänkte jag skulle göra ett litet avsnitt. Hoppas att det klarar sig med vinden, för jag snackar freebase rakt in i mobilen här. Anna ligger och gonar sig där lite. Ska snart ut med en av de här båtarna igen, lillbåten, över till den här fantastiska stranden på andra sidan. Jättefint där, en kortis idag bara. Där är ett annat ställe som har nyöppnat. Hörnan där i böjen. Ja, jag skulle egentligen bara lämna en kort hälsning. Jag får ju så många härliga mejl från folk som skriver att åh, tar du vägen? Det var länge sedan du gjorde ett avsnitt nu och hit och dit. Ja, det är sant. Det är inte lika lätt eller intressant när man inte är på hemmabasis. Men kommer snart till en annan plats och då ska jag göra några fler avsnitt. Sen kommer ju ett lite trevligt program den 25 också, som ni får hålla utkik efter. Oj, nu blåser det till lite här. Det är tur att det gör det, för att oj då, här kom det en liten ja, det är en sån där. Det är ingen aprikos, vad heter de? Ni som är genier på frukter och sånt där. Jag kommer inte ihåg vad de heter, de sa det till mig innan. Vad skulle jag säga egentligen? Biden tänkte jag nämna lite om. Han höll ju tal här nu i Tel Aviv. Och det talet som han höll, det var i mina ögon katastrof. Han läste från sin teleprompter. Jag höll på att säga lite en annan kanal i Thailand. Men i alla fall, orden var väl inte så dåliga i och för sig. För att komma från ett skadeskjutet USA. Och ett ännu mer skadeskjutet Israel. Men om man tittar på Redacted istället och hör vad Clayton säger. Han hade en vän där idag som har en ny, rätt så ny kanal i alla fall. Och den kan ni se där om ni vill kolla på dagens Redacted. Jag minns ärligt talat inte varken vad hans vän hette, som hade jobbat för honom på Redacted tidigare, hette. Men det hittar man där ganska lätt. Och han säger, hans kanal säger ännu mer sanning än vad många andra vågar. Om just Ryssland och Ukraina situationen. Men också nu då Israel. Det är inbördeskrig på gång i Israel, säger han. De liberala rödstrumporna, de är en falang och den andra är de konservativa som är lite mer right wing, som verkligen vill gå in och döda alla muslimer i hela Gaza. Rensa skiten, total etnisk rensning och ta över det och den andra strippen så att det bara ska vara judar där. Inte nog med det. De vill dessutom döda alla palestinier eller muslimer och araber i hela Israel. Inte bara i Jerusalem, i hela Israel. Inte utvisa dem, döda dem allihopa, fimpa dem. Det är vad de vill. Och ja, det är ju hemskt bara det. Jag tycker man istället ska ge fri lejd, som vi har sagt i Sverige. Att fri lejd ska vara, ni hör inte hemma här på grund av det och det och det. Ni vägrar skriva under det här kontraktet och tycker ni kan åka hem igen. Då säger några så här, okej, men de är ju svenska medborgare och de har ju pass och så vidare och så vidare. Jag tycker inte det spelar någon roll. Du ska, precis som Jimmy också sa nu sist, du har förbrukat ditt pass. Du har förbrukat ditt medborgarskap, för du är inte natural born citizen. Du är inte naturligt född i Sverige. Men det spelar ingen roll det heller, tycker jag. Även om du är född i Sverige. Om du går ut på gatorna och demonstrerar för Palestina med palestinska flaggor. Och i den typen av demonstration. Inte om det är fredligt, om du är liksom svensk medborgare och du demonstrerar för att ja, ett fritt land, frihet i Palestina till exempel. Det kan man inte utvisa någon för. Men när de skriker som i Iran, döda alla judar. Då när de gör det kan man ju absolut utvisa alla, tycker jag. Det ska inte finnas den typen av människor i Sverige som får lov att bete sig på det sättet. Det ska vara olagligt. Och det ska vara regler, speciella regler för människor som kommer med helt andra kulturer. Helt andra drömmar om hur det ska se ut i Sverige. Hur de vill förändra vårt liv. Jag vet, det är trist att säga samma sak igen. Fler mosker, fläskförbud, pojkar och flickor får inte bada i samma pool. Det är kanske trivialt, vissa av de här grejerna. Men stadsbilden då? Hur det ser ut på apoteken? Hur det ser ut i affärerna? Alltså jag menar med plopphuven och sopsäckar då. Det är liksom,
det är inte mitt Sverige, det är inte mitt Malmö, det är inte mitt Stockholm. Jag kommer ihåg nu senast igen när jag bodde på Malmen, gången innan nu sist när jag bodde på Royal Viking, när jag hade mötet där med poliserna och det. Då ser man ju den här trappan som går ner från mosken där på Söder. Så har jag fönster mot, så att säga, upp mot Götgatsbacken, så att säga, va. Förbi Max Burgers där nere, som var min favoritkina-restaurang förut. Jag har för mig att den hette Mean Garden. Jag har nämnt det här förut, men det var så länge sedan, så det kommer man inte ihåg allting. Här är förresten killen där som körde oss igår, den här lilla katten som står där. Han har ju sin cabin här med surfbrädorna och paddlarna till kanoterna, flytvästar och han har ju både dykningen och snorkling, och de har ju banana boat och tube ride och parasailing och hela kittet. Det är väldigt trevliga lägenheter här, kan sitta här en stund. Den här kåken som jag har filmat på håll från den här halven där borta. Det tar 15 minuter dit med bra vindar, och idag är det verkligen bra vindar. Men lägenheterna här nere på playan, bästa läget. Med, som ni ser, glasade balkonger, chats när det är storm som man drar ner, som man stänger igen. Aircondition, gym, restaurang på andra sidan. Hela alltet. En tvåa på 90 kvadratmeter med allt. Stort kök, stort badrum, toalett, allting. 1.300.000 kronor svenska. Och tar man räntan på det, om man lägger en bra bit cash, och säg att du har hälften i lån då, 600.000. Vi säger bara ett exempel för någon. Du hyr ut den 9 månader om året, om du kan vara här 3 månader om året. 10 om du kan vara här 2. Och det du får in på den hyran, med städning, service, vaktmästare, kontroll, försäkring och allting, så betalar du ingenting. Du tjänar på det och kan vara här gratis och äga din lägenhet 2-3 månader om året. Det är inget nytt. Det har folk gjort i Thailand och i Italien och Spanien och i Florida. Överallt har folk gjort sådana grejer. Men jag tycker det är intressant att titta på summorna här. 1000 pesos är 200 kronor. Alltså 20 dollar. Och du kommer ganska långt här med den typen av summa. Alltså, summa sa jag fel ord nu bara för att det gick förbi en kille som jobbar här. Du kommer ganska långt här med växlade pengar alltså. 1000 pesos här som är 200 kronor. Det är som att ha 1000 kronor här. Så pass billigt är det när man handlar. Så när man ger någon en 500 här i dricks, 100 kronor, så känner de det som att de får en 500, som om vi var hemma och gav någon en dricks på 500 i Sverige. Det är ju ganska mycket. Så man ger ju för mycket dricks ibland, helt enkelt. Man kanske inte tänker på det varenda gång. Jaha du, nu jävlar i det. Blåser upp. 8 minuter. Jag har inte så mycket mer att säga än att jag tycker det är för jäkligt att Sverige, Europa, EU, det förvandlas, det blir sämre och sämre. Det är profetiskt. Får vi lägga till det igen för er som har frågat om ni har tröttnat, att det kommer att bli mer avsnitt om Bibeln och religion och mig och här i utlandssvensken. Det kommer också bli avsnitt troligtvis på mitt initiativ, men jag tror vi nämnde det vid något tillfälle på en live också. Kyrkan och vissa andra människor med Lennart Mattikainen. Jag kommer köra mina lives framöver. Jag ska fråga Lennart om en sak med Svenska kyrkan som jag har tänkt på länge och göra ett avsnitt om, nämligen. Mina torsdags live kommer att komma tillbaka så snart jag har möjlighet, lite längre fram. Och då blir det väl som vanligt Öysten, Bergmark, Mattikainen när han kan och vill. Arjen när han kan och vill. Sheriffen kan vara med ibland. Och ja, några andra som jag vet är intresserade. Jag tycker det är kul så länge det är bra ämnen och intressanta ämnen, får man säga. Sen kommer jag också att fortsätta helt och hållet efter den 25 med vanliga, ska vi kalla det vanliga avsnitt då? När vi helt upphör all kommunikation med, ja. Ni vet själv, det är så ledsamt och tragiskt. Man kunde inte tro nästan att det skulle kunna vara så förvirrat och virrigt. Tänk er själv att inte förstå ett enda ord som, eller en enda enkel mening. Jag ville hjälpa dig. Och då får man till svar, du har förföljt mig. Alltså, ja, jag vet inte. Hissen går inte ända upp och ibland säger man andra ord om liknande saker. Men det är väldigt märkligt. Det är genant. När alla ser, ni har ju försökt hjälpa till.
Och så säger den man har försökt hjälpa tillbaks: ni har förföljt mig, ni har förtalat mig. Vart då? Vart har vi förföljt dig någonstans? Vart har vi... Alltså det är så jävla tragiskt. Ja, det är ledsamt. Men, vi skippar det sen. Vi kör bara våra egna grejer på det sättet som jag vet att de flesta vill ha. Det blir så bra som... Jag har hur många kanaler som helst. Så att det blir intressant. Amerikanska kanalen är upp och gång. Jag och mina USA-kollegor och en här i Karibien. Kommer göra reklam för det sen framöver. En som jag är med i redan på ett utanförskapssätt kan man säga så. Egentligen. En ganska stor kanal som jag har fått möjligheten heter det, att medverka i. Och sen så eventuellt fortsätter jag och Barry med vår businesskanal som vi höll på med ett tag. Och Sverige, TV Team Sweden givetvis, som vanligt med sport och musik och så vidare och så vidare. Nu vill Anna gå och bada, så får vi göra det. Ska vi hoppa i playan? Ja, hon är för rolig. Bra. Ja, vi får hoppa i badet egentligen. Men nu vet ni det. Håll utkik den 25:e, smäller det. Inget speciellt egentligen, man kanske överdriver vissa ord ibland, men jag tänker mig ändå ett antal slutord om dem från oss. Ja, vår syn på saken, tror jag att jag ska kalla avsnittet, eller vi. Vår syn på saken, så är det helt enkelt. Vi och många med oss har en syn på saken. Den delar vi den 25:e. Sen är det upp till tittarna, till er alla, att göra er egen bedömning. Det enda rådet jag kan ge är att fortsätt inte kommentera, fortsätt inte fråga. Tyck bara vad ni tycker. För vi kommer inte att besvara kommentarer. Varenda dum kommentar, varenda spyrig kommentar, varenda kommentar som är totalt missvisande kommer vi bara blockera och ta bort. Inte på det sättet som den ena parten då censurerade oss, blockade oss på sin kanal, utan just för att få ett slut. Enda sättet att få ett slut på en sån här grej är att en kanal helt upphör att prata om ett ämne som är uttjatat nu. Vi trodde vi skulle få tack, vi trodde vi skulle få beröm, vi trodde vi skulle få förståelse från personer vi la mycket pengar på, långa resor och många resor. Istället har vi bara fått spy och spä. Och när folk inser det, då behöver vi inte mer. Vi behöver inte prata om det mer, ever never, utan vi håller vårt liv till vad det ska vara. Okej. Då vet ni det, och jag kör som jag brukar. Och det vet ni väl hur det låter. Peace, love and understanding.